Den långa marschen. Den långa marschen. Ja, Var är vi någonstans? vi är Akuntupa. Ja. Lemmenjoki. Jajamän. Och vi ska ta morgonbåten härifrån. Och hur långt? Det tar 1,5 timme. Ja. Det tar det. 3 forsar ska vi passera. Ja, Flacka forsar. får vi se om vi får gå ut och gå. Om det är för grunt, för lite Ja. vatten eller Ja. så kanske vi kan åka hela vägen. Precis. Och kaptenen, han är ju specialist på det här vid det här laget. Han har ju kört i många år. Och han vet precis hur han ska tackla de här forsarna. Han är säker. Han kan det här. Han vet vad djuprännan går. Ja, det vet han. Och det är ju de här båtarna vi åker med. Som jag kallar forsbåtar. Jag vet inte om det är rätt benämning, men det är ju ganska smala säkra båtar. De tar sig fram bra i de här smala kanalerna. Och när vi har kommit fram efter 1,5 timme, vad gör vi då? Då klär vi på oss och går. Ja. Upp för den där långa fläskstigen. Ja. Uppför. Ja. Den kommer vara påfrestande. Jajamän. Vad kan det vara? 3 kilometer Ja. uppför. Och sen så, ja, vad hade du i packning i vikt? Nu vet jag inte, nu är det 30 tror jag. Ja. Och jag har 37. Ja. Ungefär. Vi kommer ta det väldigt lugnt och vackert. Vi vill inte skada våra kroppar innan vi har kommit fram. Vi ska ju gräva också. Ja, det kan vara bra om vi inte är helt slut. Nej, precis. Så att, nej, men det här kommer att bli bra. Det är ett bra väder. Vi ska få 16 grader ungefär när vi vandrar in. Kanske lite för varmt för min smak, men det fungerar. Vi har vandrat in i 26 grader en gång och det var inte att rekommendera. Men det kommer bli fint det här. En fin tur. Det blåser knappt någonting idag också, så att det blir bra. Så nu ska vi snart ha en frukost här inne på Akuntupa. Ja, och Akuntupa, det är ju Margetta och Joha som driver. Det är även de som driver det här med transporten in till Lemmenjoki nationalpark med båtarna. Och de har ju sin restaurang här uppe, café. Det är ju frukost, det är middag. Du kan få dig en kall öl eller vad du nu vill ha att dricka. Och det är viktigt med sådana här ställen att de får finnas kvar. Man ska gynna så mycket det bara är möjligt. Så att man kan få sig lite mat och logi. Vi har ju bott i deras stuga. De har många stugor här som man kan hyra. Så att det är vi nöjda med. Vi kom ju igår kväll. Så vi har sovit bra. Ja. Och klockan 10 går båten. Det är väl ungefär 1,5 timme kvar. Vi ska ha lite frukost som sagt var. Och
Så här ser det ut. Det är lugnt och skönt här nu. Nu är klockan 8:30. 8. 8 minuter över 8. Ja. Bra med parkeringsmöjligheter. Vi tar lite frukost. Nu jävla boy nu drar vi. Fläskstig. Ja. Guldriket. Det var en utav forsarna. Du slapp att gå ur den här gången. Ja, det var skönt. Ja. Det styckar lopp. Ja, här får vi gå ut ifrån båten och gå. För det blir för grunt i den här forsen. Den här flacka forsen här. Och sträcka lite på benen. Får vi se om vi ska gå i den här forsen då. Det är sista forsen här. Ja, vi är inte många i båten, vi är 4 stycken, så vi kanske kommer att klara detta. Det verkar så. Det verkar så. Nej. Ja, det är ändå bra att få räta på ryggen och gå lite och sträcka på sig. Då var vi framme. Kultahamina, Guldhamnen. Guldhamnen. Där borta är backen. Där borta är dödsbacken. Ja, vi träffar på en herre som var snäll nog att hjälpa oss lite grann. Väldigt bra. Så att vi går ganska så lättviktade faktiskt upp till Morgamkempe. Ja. Det känns ju väldigt bra Det var faktiskt. som vinna på lotteri. Det kan jag var säga. det, ja. Så att då börjar vi med fläskstigen här som vi kallar den. Och här har vi då informationstavlan när man kommer fram till Guldhamnen eller Kultahamina. Och här har vi då mycket information om
vad som en gång har utspelat sig här med guldgrävarhistorien. 1870-talet tror jag det var första gången de hittade guld. Så har det varit många guldruscher här genom åren. Och nu är det ju en guldrush också. Jag menar guldpriset är så högt. Nu är det ju lite lönt för en amatörvask. Jajamän. Och myggorna de är faktiskt för jävliga. Ja. Det är en hel del. Det är många nu. Så nu börjar våran strapats. 1,2 är det tror jag ungefär. Så att 1,2 mil. Ja, då är vi framme. Efter cirka 5 kilometer i Morgamojan Kempe. Och här hade... Där uppe i ryggsäcken i alla fall. Jajamän, och här är det lite stugor. Och här har det utspelat sig mycket guldgrävning. Här har det varit en riktig guldrush. Och här finns det grillplats och så kan man övernatta i stuga här. Och här har du ju toaletter här uppe. Och ved, finns det bra med ved här nere. I ordning och reda. Så här såg det ut på den tiden. Ja, en paus. Paus här. Lite paus och vila. Ja. Jävligt fint ut det där. Landskap. Helt otroligt. Och vi strövar på här, men det är ju som sagt var uppför. Och jag kan säga så här. Jag har inte gjort något jävligare i hela mitt liv. Men nu börjar det flacka lite här. Jag har inte den stigningen längre. Ja, den ravinen, det är långt där nere. Ja, egentligen ännu längre ner, men man ser inte det härifrån. Jag tittar den dalgången där. Ja. Oj, vad fint. Det är fruktansvärt vackert här. Det är bara att måla på. Ja. Där borta ser ni biblioteket. Vi har ungefär 300 meter kvar, men vi var tvungna att ta en paus här. Och de här vita märkena eller landmärkena som ni ser här, det var till för flyget. Det är ju alltså en landningsbana för småplan. Jag vet inte när de använde det sist, men det var mycket då när de grävde för här. Jag körde ju post och delar och... Det var ju liksom en... Ja, om det hände någon räddning. Ja,
det också. Men om man kollar här så har vi alltså, vi har gått ända ner så där. Och sen har ni, om det går att se den vägen, stigen upp där och ner i dalen där och runt och ner. Men vi ska vara ärliga. Vi är ju ganska slitna. Ganska slitna får vi säga att vi är. Får väl gå en 800 meter och sen får man ta en paus. Ja, 800 meter ungefär och en paus. Så de här hängbjörkarna har räddat oss så vi har kunnat luta våra ryggsäckar emot så att vi har fått upp dem i en bra höjd när vi har satt på oss dem. Så att det har varit bra, men nu är det inte mycket trä här uppe på fjället. Det ser ut som vi är så jävla trötta så att... Och här har vi lite vyer som det ser ut här uppe på fjället. Där borta har vi Norge och biblioteket. Boyne, han är inne, han ska låna en bok. Det var så lätt att bära så att... Här inne kan man alltså låna böcker. Det finns bra urval, mycket böcker. På finska. På finska. Jag kan alltid kolla på bilder. Ja. Nej, det är en del engelska också givetvis. Men... Här kan vi... Varför går vi? Kan ju flyga. Ja, det är ju den gamla... Cessnan här. Det är ju flygfältet som vi är på här uppe. Det är bara att ringa så kommer en taxi. Ja. Air Taxi Service. Ja, då lämnar vi biblioteket bakom oss och vandrar neråt Karaoja där inmutningen ligger. Vi har ungefär 3 kilometer kvar och ja, tungt är det, men vi ska nog klara av det här. Nu har vi inte långt kvar. Jag tror det är cirka 800 meter. Så det känns jäkligt bra. Boyne, han går framför mig. De sista krafterna nu. 37 kilo i packning. Känns axlar och höfter. Men det som sagt var inte långt kvar nu. Så det här kommer gå bra. Ska vi verkligen ha lite mat när vi kommer fram. Jag har bränt en hel del kan jag säga. Så att, nej. Det gäller att se var man sätter fötterna också, för det är lätt att vricka sig. Och när man börjar bli trött så här så är det ännu viktigare att se var man sätter fötterna. Äntligen ser vi Isolas Kempe, Isolas stuga, och då är vi ju i stort sett framme. Oj, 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 oj. Herregud.
Det här tror inte jag att jag kommer göra om någon mer gång med så här mycket packning. Åh, fy fan. Här har vi Isolas ställe. Han är en legendar. Han finns inte kvar, men han var en legendar bland guldgrävarna. Han dog i sin stuga och guldet vet de inte vart han har grävt ner och gömt, för det var borta när de kom till stugan. Kan ha varit någon som har varit där inne och stulit det och låtit gubben ligga kvar. Många säger att han har gömt det på sin inmutning, grävt ner det här. Men ja, det är mycket historier. Och nu börjar vi närma oss våran inmutning. Jag vet inte om vi kommer över bäcken här. Jag hoppas det. Annars får vi gå en annan väg. Thomas ser vi inte skymten av. Han skulle ju välkomna oss. Och han är väl här någonstans. Här ska vi se om vi kan på något sätt komma över. Och det ska nog gå bra. Jag tror jag slutar filma här nu. 10 meter kvar. 10 meter. Herregud. Sista lutet upp för det. Oj, oj, oj. Är mina grejer. Och där nere i bojne. Sicken resa. Äntligen. Fan, de håller på många timmar. Ja. Nej, jag måste hänga av med det här nu. Hej.